Välkommen till Hallå omställning nu. I första videon berättar vi mer. Nu börjar vi. Energi, det är ju en väldigt stor fråga. Och förnybart kan ju vara så mycket. Men egentligen kan man väl tänka, tycker jag, att det allra mest miljövänliga energin, det är ju den som vi slipper använda eller spara mer på och så vidare. Och det är ju samma med när det kommer till mat, den maten som vi undvika och slänga, och när det kommer till kläder och så vidare, konsumtion, det man kanske avstår ifrån. Eftersom, nu talar jag för vår del av världen, är ju behov av att minska på det mesta. Så, men ändå, när man så gör sina val, så finns det ju nu för tiden fantastiska möjligheter. När vi började med vårt första gröna elavtal, där tror jag det var något jag hade läst någonstans och tänkte, vad är det där för något? Och det är ju i alla fall mer än 23 år sedan. Och det var faktiskt Bo Energi som hjälpte oss med det, och det gick alldeles förträffligt. Sen blev det, när vi började här på Seltorp för 11 år sedan, då blev det Telge Energi för vår del som då levererar vindkraft. Och det är klart att det som vi har energi, man kan inte skilja på vindkraft och annan kraft, men det är ändå en markör, plus det är en investering i dessa förnybara energislag. Och det är ju det som är grejen. När man tittar kostnadsmässigt, så tror jag genom åren man kan tänka, ja, vi har haft en kostnadsskillnad på ungefär 1% mer än vad det annars skulle ha kostat. Och där är vi ju där igen, att om vi är så många fler, så finns det faktiskt den möjligheten att vi kan lyckas. Just solen med sina 10,000 gånger mer energiinstrålning till planeten hela tiden, mer än vad vi använder eller någonsin kan behöva i energi, så är det ju verkligen en extrem resurs att ta vara på. När vi installerade solceller på taket här utanför, en samlad anläggning på 13 paneler till en produktion är som mest 2000 watt. Och det är ju inte som en jätteproduktion på något vis, men ändå känns det väldigt bra, framförallt att kunna tänka på sommardagar, att när man behöver driva fler frysar och fler kylar än vad man normalt behöver driva tack vare kaféet då, att man ändå har väldigt mycket solinstrålning oftast i samband med det. Så det blir i alla fall en skön ekvation. Sen är det klart att nu finns det möjlighet att man gör, vi har ju Nacka Energi, men att man gör ett avtal med sitt energibolag om en beräkning när man producerar mer än vad man kanske behöver. För det är ju också ett mycket tänkbart fall för ett vanligt hushåll. För solvarmeanläggningen här också. Och den är ju då framförallt varmvatten. Den producerar ungefär motsvarande 5000 kilowatt per år. Och det blir ju ett fint tillskott till varmvatten och även värme. Solrevolution är en jättetrevlig bok som Naturskyddsföreningen ger ut. Och den beskriver masse kul och härliga illustrerade exempel från runt i världen. Och det är ju små, minimalistiska
projekt till jättestora, mycket avancerade. Så jag tycker att den här är ju superinspirerande och väldigt väl skrivet. Och där ser man ju också väldigt många tydliga förklaringar på att det är ju verkligen sol som gäller, i alla fall för stora delar av världen. Och där finns ju massor av möjligheter att fixa småskaliga lösningar i delar av världen där man verkligen har svårt att lösa enkla problem. Sen är det klart att man också har lite baksidan av historien med att det kräver mycket fossilt att ta fram det. Det är säkert frågan om mineraler som är omstridda. Det är säkert frågan om, eller det är det ju, transporter som är långa och kanske krångliga och så vidare. Men när man så tänker på vinsterna att slippa de värsta fulingarna inom energi branschen, så är det ju ingen tvekan om att det är där en del av lösningarna ligger. För Sverige kan det ju vara kanske delat i och med att så mycket sol kanske man inte har för jämnan, men man kan ju komplettera lätt och gör ju också väldigt fina insatser på vindfronten och så vidare, men långt, långt, långt ifrån vad man kunde göra. Sen har det ju också utvecklats något kolossalt sen vi började. Nu har det ju blivit en helt annan prisbild, och när man tittar på de här Teslas videor så ser man ju väldigt avancerade grejer, hvor man har takpannor som kan vara en solcell, hvor man har beläggningar som är osynliga och allt vad det är, och till och med fönster som klara av att lagra sol och sådär. Det är klart att allt det här är väl kanske inte helt färdigformulerat ännu allting, men det är ju ingen tvekan om att möjligheterna är kolossala och potentialen också med den. Så det är ju bara att jag säger över det, tycker jag. Då tänkte jag att ni ska gå upp på taket för att titta lite närmare på i alla fall den utgåvan som vi har. Då blir det nästa tak som gäller. Solcellerna då, det är på samlat 2000 watt, så det är inte så jättemycket, men det är ett superfint bidrag, speciellt på sommaren när mycket kyla och fryser får köra, jämfört med ett vanligt hushåll där man kanske inte har så mycket förbrukning på sommaren. Så då får vi verkligen en fin hjälp härifrån. Sen är naturligtvis väldigt känsligt för just molnighet. Det är inte alls mycket energi man kan få då. Och då är solvärmen. Den är jättehäftig. Och där är det ju vätska som värms upp och cirkulerar i slutets system och leds in i då vatten i akkumulatortankar. Vi är så försedda med solvarmt vatten när den står på. Vi ligger väldigt söda här. När den står på som mest. Här då kommer in solvärmen och ger genom rören där till akkumulatortanken. Vi har två likadana. Vi tog en titt in här och på så sätt värma upp vattnet som sedan rör sig i det system man nu väljer det ska göra. Naturligtvis för varmvatten, men varför inte också för
vattenburet värmesystem. Då ska vi stänga av igen. Och här inne blir ju en väldigt varme. Och det kan man ju utnyttja i det här fallet. Så gör jag bland annat det till varför inte torka på kashibollarna. Sen när solen skiner, då går det bra att avläsa här. Om man vill se hur mycket och hur lite det rör sig om. Just nu så är det ju fortfarande vinter och solen kommer inte riktigt upp över trädtopparna där borta någon längre stund i taget. Men i alla fall en liten produktion här på 125,4 watt. Fönstret här, det är en del av vår informationstavla. Och här skriver vi lite om när vi har skaffat solcellerna till exempel. Så är det vi uppe i 2010, så det är ju nu mer 7 år sedan. Och solvärmen kom ungefär året därpå. Och så skriver vi lite om hur mycket vi förväntar oss produktion och så vidare. Mer intressant kanske nästa del som handlar om vinkel och väderstreck. Och där finns alltså sidor på internet där man kan titta närmare på det här. För nu har det ju kommit till väldigt mycket mer kunskaper och så vidare. Och hjälpsidor också. Och det är ju något med att det är inte så jättekänsligt med vinkeln. Världen mot exakt söder eller exakt de här 35 graderna. Så det är alltså ett visst mån av flexibilitet. Men naturligtvis är det något som är optimalt. Sen en annan grej man kan nämna, i alla fall i Stockholmsområdet vet jag. Men jag vet inte i övrigt hur mycket eller hur lite. Men var man har kartor och kan se solinstrålningen på olika stora tak. Det kan vara industribyggnader, kontorshus, det kan vara flerbostadshus och så vidare. Alltså för att liksom snabbt kunna få ett överblick över vad skulle vi kunna producera. Och det är säkert inte så lite än det. Det som händer här är att nästa solcellsanläggning är på gång i sin början och det är nu 2017 och jag kan tänka mig att Toppe gärna berätta lite närmare om planerna. Jo, då är det så att jag ska montera en solcellsanläggning som är, det är 20 paneler. Varje panel är på 260 watt maxeffekt och totalt är det 5400 watt. Och de ska ligga på 4 stycken aluminiumskenor varje, så att det blir 2 rader så att, och varje skena är då drygt 10 meter lång. Här bakom har jag precis gjort i ordning den första skenan med de här fästjärnen som ska skruvas ner ovanför takreglerna i det här växthuset. Och sen så har markerat ut var panelerna kommer fästas in. För då har vi lagt det här skruvförbandet under där infästningen blir för varje panel. Så det är förberett nu. Och vi ska göra lite provmontage strax och se den bästa placeringen på taket. Men det kommer bli ytterkant på det här växthuset. Och ungefär 10 meter bort där. Ja, det var väl allt för nu. Sen får ni se hur det ser ut lite längre fram i processen. Ja, då har vi kommit så långt så att vi har gjort i ordning våra aluminiumprofiler som vi ska montera solcellspanelerna på. Så vi har monterat de här fästena som kommer ligga på varje takregel. Så de här kommer skruvas ner i takreglerna uppifrån då med skruvar. Och vi har 4 stycken, det blir 2 rader. Och det är 10 paneler på
per rad då, 20 stycken sammanlagt. Så nu börjar arbetet uppe på taket. Ser vi att det börjar närma sig klart. Och nu ser vi den färdig här i sin helhet. Nya anläggningens mätare ser ut så här. Men det är samma princip som den vi visade nyss. Solenergin som samlas hos oss i solcellerna omkopplas ju då till hushållsel rätt in på nätet. Numera är det ju väldigt många olika lösningar där. Att man kanske väljer en batterilösning, någon vill ha en off-grid lösning, att man kanske kör med något 12 volts koppling och ja, batterisammansättningar där. Så det är ju några möjligheter som är väldigt breda. Och jag tycker, jag hörde för inte så länge sedan det har säkert varit något från Tesla, var att elbilen då också agerar som batteri för huset och under nattetid till exempel. Och att man har då lite extra el därifrån. Eller om det är så att man har ett avbrott så kan den träda in. Så elbilar är ju, man kan säga, mer och mer intressanta. Kanske har man då en liten och mycket snål. Är de ju och också väldigt effektiv, då kan man säga, då börjar det där ju verkligen att likna något. Sen är det ju yttermere har man så ett soltak eller ett solgaragetak eller hur man nu vill uttrycka det. Så att man själv står för energiförsörjningen till den här bilen, då är det ju också en väldigt intressant lösning, helt klart. Bygga hållbart samhälle nu. Vi vill lära oss hur vi kan förbereda oss så vi inte bara för livet ska slåss. Göra hållbar energi, förstå de kretslopp som vi ser och inte ser. Återvinna, odla och mycket mer. Bemästra hantverk och reparation. För varje generation. Hur gör man sko? Hur ska vi bygga? Hur ska vi bo? Med utmjukhet och respekt för naturen såklart. Allt annat är inte smart.
Vi tackar från oss och här kommer bilderna.